God morgon alla glada. God morgon. Står jag här tillsammans med Kristoffer, som jag sett i våra tidigare filmer några gånger. Och vi ska köra en tvådagssatsning. Idag blir det både gädda och abborre. Och imorgon får vi se. Så att ja, inte mer att snacka om, utan vi drar väl ut i båten, va? Jajamän. Så häng med. Nu kör vi. Let's go. 3 över metern och vi är sjukt nöjda faktiskt. Ja, den är större. Den är större. Botten här. Och vi börjar köra lite abborre på morgonen. Vi har sett väldigt mycket abborre jag. Vi var här väldigt tidigt så det var kolsvart när vi kom. Men man såg ändå att abborren var uppe och jaga. Okej, okay, den är abborre. Felkrokad abborre. Linus, det är inte så där man fiskar abborre. Nej. Linus, han fick ju felkrokad abborre här så jag kunde inte låta bli att slänga över abborregrejerna och då... Då högg det ju faktiskt på en gång här så. Vi får se om vi kan få något som är lite större än den här då. Syndes in. Nej. Jag orkar inte. Torka av mig. Aj, jävlar. Ska vi se. Står det ju lite abborre här då. Jag vet ju. Av erfarenhet från när man har varit ner här tidigare så. Kan det ju stå riktigt stora stim med såna här. Men det brukar kunna ta faktiskt en jäkla tid att få ut någon större ur flocken. Den här var ju händelsevis lite, lite större då. Men inte, alltså... Vi är ju inte där än, men... Då satt min andra abborre för dagen. Och våran åttonde abborre faktiskt. Och så har vi dragit 6 stycken snabba här. Och 2 gäddor, så att... Fisk får vi faktiskt. Så den ska vi gå tillbaka. Fått ett jävla bett har den. Men roligt. Centimeter. Det var de här vi hade hoppats på att hitta på. Det är garanterat fler där ute nu och större också. Vi har sett att de har varit på ytan och hållit på. Så vi släpper tillbaka den här och ser om vi kan få de 45 skulle jag vilja ha. Det är målet för dagen. Kör vi! Då drog jag också en 39 då. Så sa också en. Så att vi hoppas att vi kan lyckas gå över 40 snart. Det här var abborren nummer 10 faktiskt, så att det är roligt. Vi hittar dem lite strövis här i, runt gräset. Nu har vi gått över till gädda igen då, för vi kom in där så grunt. Så vi sa att abborren verkar inte vilja stå här, så vi ser på gäddgrejerna då. Smalde direkt. Tog en liten parvel, han tog ju typ precis i ytan. Det var ju som att köra med en poppe faktiskt. Här kommer han. Lil man. Och där hoppar han av. Perfekt. Så vill vi ha det när de är så där små. Då har vi fler. Ja, har vi kommit in i en ny mar. Och vi har sett jättemycket gäddor, men... Ja, Linus tappade en stor... Eller ja, vi tror att den var stor. Jag har bara fått på en liten här, det är ingen stor, men... Det är stiltiga och solen lyser som satan, så att det känns inte som att det är hett just nu. Blir det lite mer grumligt, eller vad säger jag? Grumligt. Molnigt och jäkligt och lite vind så kommer det hända grejer. Du kanske vill... Sådär! Så releasar man! Störst för idag. 78 centimeter. Nej. 79. 80. 80, ja, ja. Just det, jag chansar på 78, så var det. Tog här ute. På det djupare. Nu har det börjat komma in lite mål, så vi kommer nog förmodligen få lite mer race nu. Så har han en till synes färsk
skada. Blöder ur den så att vi ska släppa tillbaka den så han får återhämta sig. Och se om vi kan få den som har bestämt sig för att bita honom. Ja, vi. Sådär. Gädda nummer typ 10 idag kanske. Vad sånt. Första på jig upp. Så han ska få hem. Kolla. Jag fick en liten parvel. Gädda nummer 15 tror jag idag. Ja, och, perfekt release. Jag satte på en instant spinnerbait, den lilla varianten. På en pickshed junior. Ja, det högg ganska omgående faktiskt. Så det är roligt. Får vi se om det kan lossna lite för mig. Vi har fått 15 gäddor och Sossan har fått 10 av dem. Och 10 abborrar har fått också. Två största på 39. Sådär då. Min största fisk idag. 80 kanske, något sånt. Zoomar in så får vi den att se lite större ut. Exakt, ska hålla fram den lite. Nej, men han hugger hårt som fan. Vi kör en jätteliten båt där, så båten är på att välta. För jag gjorde ett brutalt mothugg. Och, ja, det var kul. Så men nu ska vi simma tillbaka. Jag hoppas vi kan ta en lite större än så här faktiskt. Innan vi ska hemåt. Gedda nummer 19, så en till. Så har vi... Då har vi 100 plusan i båt. Tror jag. Det var den minst pigga releasen idag. Ja, faktiskt. Första kastet då. Jag hann inte ens landa med betet i vattnet, så satt första för dagen. Och den är ju större än... Eller ja, det är samma som var största igår ungefär. Så det börjar onekligen ganska bra, Kristoffer. Dagens första fisk då. Första kastet. Kanske en 85a skulle jag tippa på. Sjukt roligt faktiskt. Bra start. Så att, ja, nu tar vi en större tycker jag. Ska få gå hem. Så där hörni, då är dag 2 igång. Dagen till här har vi regn och rusk. Men det är ingenting som säger att det är sämre. Vi vill ju inte ha sol så att det är bra. Men ja, det började ju ganska bra. Fick en 85 på första kastet ungefär. Vi mätte den inte, men där omkring. Så att vi kämpar väl på. Idag kommer vi nog få färre hugg, men hoppasvis är fiskarna lite större än igår. Vi hade ju ett bra fisk igår. 26 gäddor och 16 abborrar upp. Så men lite färre gäddor idag tror vi på, men hoppas på större. Vad har du för förväntningar, Kristoffer? De är på topp. Jag har ingen röst, jag kan typ inte prata. Han var så lyrisk igår för alla små fiskar han fick, så att han rösten tog slut. Ja, precis. Men häng kvar vet jag, så får vi se om vi lyckas dra någon stor fisk. Let's fish. Så där. Då kom min första fisk för dagen. Den var ju allt annat än stor, men fortsätter ju i gårdagens skala. Men det... Det är kul, nu vet vi att de finns här också. Så nu fortsätter vi att jaga de stora. Liten eller? Nej, den är inte som den förra. Den här är lite större. Men det kanske är som din. Så där, då klev min andra fisk på för dagen. Va? Menar du att jag ska stå och posta för dig när jag drillar? Ja, precis. Skärp dig. Kommer här. Det är ingen BS, men den är helt klart en uppgradering från min förra fisk. Och arg är de. Vad tog du? Tre kast typ? Ja, tre kast. Jag bytte bete och testade något nytt. Och så huggde på en gång typ. Så nu ska vi kroka av den här.
Dagen till ära kör jag ett svart sonkerspö. 40-140. 8,6 fot. Och en Revo Beast till det. Där har vi fisk också. Bra, Kristoffer. Nästa fisk för mig. Ja, den är större. Den är större. Ja, den är nog 90 plus alltså. Kanske inte. Det är svårt att se. Man ser här inte ordentligt. Ja, du kan ta någon du vill. Sådär då. En 101 klippte på en Westin Swim. Den stora modellen. Kristoffer fick handlanda den åt mig. Ja, sjukt roligt faktiskt. Det var den här vi var ute efter. Så att, ja, en snabb bild på den här så ska jag få simma hem. Så får vi hoppas att vi kan ta en ännu större. Det gick ju hur skonsamt som helst. Det är ju femma. Ja, fan, typ. Så där, och nu har det gått jättelång tid här mellan kontakterna, men nu är vi på igen. Det är i alla fall ingen snipa den här gången, men hur mycket större än en snipa där, det vet vi inte än, för vi har inte sett fisken ännu. Jag vill inte sätta för mycket press, för jag har redan misstänkt bommat en okej fisk idag. Ja, men det är fin. Det är typ en, ser ut att kunna vara en meters fisk faktiskt. Vad säger du? Åh, oh, jävlar. Jag tog sämsta stället. Jag tog precis på kroken. Åh, oh, fy fan. Där höll jag på att få tre krok i mig. Och där sitter... Åh, oh, linan ligger så här i tänderna. Mitt i tandraden. Så, där. Tog jag fort. Var det min tur att ta en 100-plussare? 107 centimeter var han. Det var kul. Kämpa på bra. Jag har inte vägt han, men jag skulle väl tippa på där vid runt 8 kanske. Ja, mellan 8 och 9 tror jag. Välkonditionerad, bred rygg och fet mage. Så. Mellan 8 och 9 skulle jag tro. Det är kul, det var de här vi kom hit för. Och har vi fått oss en varsin, så nu har ju bara halva dagen gått. Så vi ska se om vi kan hitta några fler. Tackar för kampen. Daniel. Det är blött. Jag har ingen röst. Men fisk får vi. Och de är ju helt okej. Stora. Ja. Ja. Så att nu ska vi käka lunch. Och sen ska vi ut och ta dem igen. Tar vi 110. Vi tar två på 100. Så 110 kan vi få. Ja. Ja, här är kittet som jag använder idag. Det är ett Esox Gear Obsidian spö, 8,4 fot, 155 gram och en Shimano Tranks 301. Jäkligt schysst kombo. Och sen har vi ju såklart betet som har levererat idag. En Jewel Spitfire. Nu ska vi ta sista driften, så får vi se.
Så där då. Då är första på efter lunchen. Jag högg precis i droppet här på den här JV Spitfire. Till fin fisk, men han kanske tar sig över 100, jag vet inte. Vi får se. Oj. Oj. Ja, det är någon till. Han är nog eller han kanske är gräns, jag vet inte. Allt är med på film. Det var en till banana. It's a banana under the boat. Okej, du verkar ändå rätt så medgörlig. Ja, lugn, lugn. Ska vi hålla på att slå med sådär? Han sitter... Oj, oj. Hör du? Så där då. Då har vi precis käkat och drivit omkring lite, så fick vi första kontakten efter lunch. Det är den här 102an på. Den tog också på JV Spitfire där som vi fick byta sked på då. Den sked jag hade på innan gick av. Så nu släpper vi tillbaka den här och ser om vi kan ta någon till innan mörker kommer. Bye bye. Jajamän, då var det slut. De här två dagarna. Det har varit en rolig satsning tillsammans med Kristoffer som åkte ner från Västerås. Igår körde vi ganska mycket efter antalet. Eller vi ville ju ha storfiskar också, men det var ju att vi körde efter antalet till slut. Och idag gick vi för lite färre fiskar och lite större. Och det lyckades vi med. 3 över metern och vi är sjukt nöjda faktiskt. Så tyckte ni om det ni såg, så tumma upp klippet. Och glöm inte prenumerera på kanalen, så ses vi i nästa film. Let's fish!